Hur var det? Hur var det att kasta? Swedish joke. Four. Vem var det? Vem var det? Vem var det som kastade? Ingen. Vadå ingen? Säg vem det var fucking var. Nej, ta det lugnt. Vi var här och kastade frisbee och så sa vi... Hörru, säg vem det var! Det kommer frisbee, så sa vi. Ta det lugnt. Och ni sa okej, okay, den här killen sa det är lugnt. Lyssna, vad ska jag göra med min fucking skjorta, va? Var det jag som kastade? Hörru, lyssna! Vem var det som kastade? Du har filmat allt det där, spela upp det för mig nu. Den som har kastat ska få stryk. Du har filmat allt, spela upp det för mig nu. Jag har inte filmat. Du filmade ditåt, jag såg det. Snälla, snälla, kom. Har du lugnt? Vem fan har vet jag kastade? Nej, men kör det. Mamma, stöd! Jag vill inte satsa! Mamma, stöd! Kom! Ta det lugnt! Den där fucking svennejävlar. Vem kastade? Spela upp det för mig nu! Ta det lugnt! Det är ingen idé. Men det är ingen idé. Vad fan snackar du? Vi sa att vi skulle kasta. Vi sa att vi skulle kasta. Det var inte. Har du filmat det här? Nej, jag har inte filmat det. Varför skulle jag filma det för? Du filmade ditåt. Jag såg att du filmade ditåt. Basically, he threw the frisbee right. And hit him and says, ha! Vem var det som kastade? Who was it? Four! That threw. Vem var det? Vem var det? And I thought, this owl reminded me of that. Because he threw the rat. Hey, Forsen! I didn't hear his thing that long. Link since I got here, like, 5 years of Link! Click it! Swedish joke. Click it! Click it, No feather legs! Fuck!